Så, vi kör på det. My name of Peace. Real Madrid såklart. So here comes the free kick. Vänta, va? Varför blev den så... That was an error. That was an error. Okej, så hans plan där, istället för att faktiskt dra iväg den, var att tackla bollen. Jag ser fram bara. Abba. Summer space. Boom. Vi behöver liksom inte anfall, jag bara drar den. Så vi behöver inte anfalla, de gör det. Okej, bra. Wait. Jag gillar att tilläggstid faktiskt är som vanligt. Aubameyang hade två skott och två mål.